Hej och välkomna tillbaka till Inet. Det är jag som är Johan. Förhoppningsvis kommer ni här genom att ha kikat på vår GeForce Experience-genomgång. Har ni inte gjort det innan så gå tillbaka och kika på den också. För det här är en liten djupdykning i en speciell funktion som finns i GeForce Experience. Funktionen heter Ansel och är riktigt cool för dig som vill ta riktigt snygga bilder inne i spelet. Det den gör är att den skapar en rendering av spelet i spelet kan man säga. Det är en liten specialare som gör att man kan få en fri kamera och komma runt och ta nya vinklar och framförallt göra riktigt coola effekter. Den tänkte vi hoppa in och kika på nu. Det första vi bör nämna är att Ansel är en funktion som inte finns i alla spel. Den finns i ett gäng spel men inte i alla. Det vi kommer fokusera på i det här spelet, The Witcher 3, som jag tycker är typ världens bästa spel och är väldigt snyggt, så man kan ta riktigt coola bilder där i. Vi kan ju också, innan vi hoppar in i Witcher, visa några tidigare kort som är tagna med Ansel. Nvidia körde en tävling och det här är en del av tävlingsbidragen, så alla de här korten är tagna inuti spel med hjälp av Ansel. Jag kan bara visa ett exempel på en som har Super Resolution som innebär att man ökar på. Som innebär att man får högre upplösning än vad skärmen har. Du kan välja hela vägen upp till 61K tror jag, i upplösning. Och det innebär att man till exempel när man zoomar in då, får hög detaljrikedom. Till exempel för dig som har en jättestor högupplöst skärm så kan du få ett skrivbordsbakgrund som har löjligt hög upplösning. Så att du får hög detaljrikedom över hela. Men sen kan man även ta lite nördiga, goa bilder på Star Wars till exempel om man tycker om det. Men nu så hoppar vi in i Witcher för att se vad vi kan ta för egna bilder så ska vi se på resultatet sen. Hoppar vi rakt in i en sekvens av The Witcher 3 där jag är riktigt illa ute. Jag håller på att dö av en björn. Trycker jag då Alt F2 så kan jag snabbt och smidigt komma igång och ta kort på hur jag vet inte om jag ser ut att dö men ser ut att vara i en ganska dålig position. Så här då så har vi en helt fri kamera som man styr med WASD och musen. Så WASD för fram, bak, vänster, höger. Och musen för att kika runt. Så på det här sättet då så kan man komma på helt andra vinklar än spelets vanliga kamera. Och ta kort på händelserna i ett helt nytt sätt. Och när vi då har hittat en vinkel som vi tycker ser bra ut. Exempel ska vi ta här så ser man tänderna lite fint. Så vill jag ha lite, så den kör vi på. När vi kommit hit så kan vi göra en del olika inställningar. Till exempel kan man ändra Field of View. Om man vill ha lite inzoomat så kan man ta det. Eller komma ut och få med lite större del av spelet. Sedan, häng med nu för det här kommer vara som åka på Liseberg. Kan man även göra så här och bli lite illamående. Om man vill då komma åt lite snyggare, lite mer spexiga vinklar. Så vi tar där någonstans, blir perfekt. Sedan kan vi även slänga på RAW HDR, vilket är en liten fuskvariant av HDR. Och det här är framförallt för att kolla på vilka, för att få rätt proportioner på din bild, men det kanske du inte behöver i det här fallet. Och här nere så kan vi ha olika capture type, och det är alltså hur vi ska ta det här kortet. Som standard så är det en vanlig screenshot, och då är det alltså spelets upplösning och så är ingenting annat. Du får den bilden du ser. Men man kan även ta till exempel Super Resolution. Då kommer den öka upp och rendera om hela spelet. Så allt vi ser här borta kommer renderas separat. Och på det sättet då så kan man få extrem detaljrikedom och göra en mycket större bild än vad skärmen kan visa. Som ni ser så kan man ju få ganska stor. Så vi kan få en 28,9 stor gigabyte fil som är en bild bara då. Och den kan man då zooma in och kroppa och hålla på i efterhand. Men då bara få extrem stor detaljrik bild redan från början. Det kommer ta en stund att ta en sån bild så vi kommer inte göra det nu. Men du har alltså den möjligheten om du vill till exempel ha ett jättestort skrivbord som du vill ha en cool bild på. Skitrolig grej att kunna göra det här själv. Hoppar vi vidare går det även att göra 360. Och då kommer den alltså från den vinkeln vi är nu ta en bild i 360 grader. Och den här bilden kan vi sedan se i våra VR-headset. Så man till exempel kan få en helt ny uppfattning av spelvärlden på det här sättet. Riktigt cool detalj för dig som sitter med ett VR-headset och bara vill känna på hur det är att till exempel se hela The Witcher-världen långt ovanifrån. Så den kan jag verkligen rekommendera om du vill göra det. Sedan så har vi både stereo och 360 stereo för dig som vill ha det. Men framförallt så är det ju en vanlig screenshot som kanske är det vanligaste vi kan göra. Sedan så kan vi även lägga till coola olika filter. Här kan man då till exempel som en vanlig kamera, bara ändra alla olika möjliga justeringar. Till exempel vill du ha svartvit,
Ja, nästan lite mer av svartvita hållet, men lite färg kvar. Så kan man bara ta den. Så kan man ta, ja, vi vill ha lite andra färger, så vi vill ha, ja, ni förstår. Det är bara att leka runt tills man hittar någonting som passar en själv. Och på det här sättet så är det bara att leka lite kameraman, även om man inte är det. Jag tror man kan i princip lägga till hur många filter man vill. Det börjar scrolla när man har lagt till tillräckligt många. Och så har vi även lite coola färdiga effekter för dig som vill använda dem. Jag kan visa dem direkt här. Bara för att visa på en riktigt spexig effekt kan vi välja oil painting här. Trycker man på enable så kommer den då göra om hela det här till en oljemålning. Ja, som ni ser, det blir ju ganska coolt. Så det här kan vara ett exempel för dig som vill ha coola tavlor hemma där du skriver ut grejer från dina egna spel och dina egna spelsessioner. Så det här är guld värt att bara få. Ja, de som kommer hem och ser det bara tror att det är en vanlig målning, men du vet att det var då du besegrade den draken eller whatever i ett specifikt spel. Så det är väldigt, väldigt roligt sätt att göra någonting personligt av ett spel. Den blir sparad i user admin video, sen kommer vi leta upp alldeles strax. Men först ska jag bara klicka ner här, dö, så ska ni få se hur dålig jag är på det här spelet. Oh, nu jäklar. Nu fintar jag honom. Oj då. När du har tagit dina bilder så blir de i filtypen OpenEXR, vilket är en filtyp som har stöd för HDR så att du kan ha det i dina anställbilder. EXR kan du till exempel öppna med Photoshop eller några andra olika. Du bara letar upp en som passar. Det vi har gjort då är att vi har öppnat dem i Photoshop. Sedan har vi exporterat dem till PNG så att vi kan visa dem enkelt här. Så här är den första vi tog. Men sen så tog vi även en annan och en ytterligare. Detta är två till synes likadana bilder. Men den ena är i vanlig full HD-upplösning. Så om vi tar och zoomar in på den ser vi att den blir väldigt pixlig väldigt snabbt. Men den andra är i superupplösningen. Så den här är i 9600 gånger 5000 någonting, jag kommer inte ihåg. Så om vi tar och zoomar in kommer vara lite jobbigt för datorn att ta maximal inzoomning på den här. För den behöver ju processera hela det här. Men nu när vi har zoomat in på denna så ser vi att vi bibehåller en väldigt bra detaljrikedom. Och den här går alltså att ha mångdubbla bättre än det här. Men bara så du förstår principen att man alltså kan få riktigt, riktigt snygga högupplösta bilder. Så här ser den alltså ut i fullstorlek. Medan den här ser likadan ut i fullstorlek. Men zoomar man in på den så är det pixligt och inte alls lika detaljrikt. Så vill du ha de här riktigt, riktigt snygga. Till exempel den här skulle man kunna beskära till en 49-tummare. Då är det alltså de här superupplösningarna som gäller. Och på det sättet kan du då jobba med bilder in i spel. Och som sagt, glöm inte att även går att göra 360-bilder för dig som har VR. Det var Ansel, inbyggt i Nvidia och det finns en rad spel som redan har stöd för det. Så kika om du har något favoritspel som du vill göra någon konst av eller bara en riktigt snygg bakgrundsbild. Så kanske den finns i listan och då kan du gå in där och göra helt sjuka grejer som ni såg. Eller om inget annat bara glida runt i världen och kika på den från andra vinklar och få lite bird view på det. Använder du en Ansel eller om du vill börja använda det och vill visa upp dina coolaste bilder så får du jättegärna ladda upp dem, till exempel Imgur. Slänga en länk i någon av våra kommentarsfält så andra kan beundra vad du har gjort. Och jag har inte mer än så att säga. Förhoppningsvis så är det här en rolig funktion ni kan ha mycket nytta av och att vi får se många coola bilder framöver från er. Jag är Johan på Inet med GeForce Experience Ansel-funktionen. Vi ses nästa video. Hej då!